Han går ju bra nu. Ja, det är bra, Iver! Ja, det är bra! Ja, bra till dig! Kom igen! Ja, ja, ja! Ja då, det tar fint! Yes, kom igen! Ja, ja! Skive, skive, skive! Kom igen! Nej, det är tomt. Jag trodde han... Det är roligt på en annan.